Idag är vi i Halmstad naturreservat, eller vid Tunkgården. Den är ungefär 8 km lång och vi har parkerat här vid Bögs gård. Sen kommer vi gå till Väsby gård och här går vi på leden. Kommer vi se var de börjar. Och sen kommer vi följa den här, den kommer gå upp på Astrid Lindgrens berg. Och sen så går vi ungefär så här. Här vid solhyllan tänkte jag att vi skulle grilla idag. Och sen så går vi ut och tillbaka. Så det är en fin rundslinga, 8 km på norra Järvafältet. Här i Bögs gård så finns det en bondgård, eller den här bögsgården. Den har så att man kan titta på djur, bland annat kalvar och hästar och får och getter brukar det finnas. Det är jättepopulärt för barnfamiljer att besöka. Och så finns det grillplats här som man kan grilla korven. Och dass, här nere finns ett Helenas café. Där finns toaletter. En grillplats. Där bakom hästen ser ni en grillplats. Och sen så finns det en längre ner här också. Här vid Bögs gård har de byggt upp som en vikingaby. Ja, det är ett hus och en hage som de har byggt upp. En fårhage. Här brukar det gå får ibland. Men de skriver här på skylten också om just järnåldens landskap. Och här har det ju bott människor lång tid tillbaka, just här ute på Järvafältet. Intressant läsning och man får gå in och titta på den här gården här inne. Öppna dörrar, det är öppet för alla. Så här på våren så får man ju verkligen sån här Bullerbykänsla här ute på Bögs gård. Alla de här röda stugorna och det gröna fina och titta här bakom där hästarna går. Ja, jättefint. Det är rätt mycket folk här ute på de här grusvägarna. Men så fort man kommer in i skogen så blir man oftast faktiskt ensam. Men jag hoppas vi har tur med det. Jag vill inte säga, står det ett rådjur på ängen? Och här kan man hämta vatten. När du kommer här vid naturskolan, då ska du svänga vänster ner mot Floras trädgård. Då kommer vi till där Hansaleden börjar. Det är lite trick att hitta om man inte riktigt ser till området. Så sväng vänster och gå ner mot Floras trädgård så börjar den strax bakom. Ser ni, Floras trädgård är där. Och nu kommer vi faktiskt fram till var vi ska vända in. Elboxen. Här ska vi vända in. Och här, väldigt skymd, så ser man den här gula markeringen som är till Halmstadleden. Det är den vi ska följa. Och Halmstadleden, den kommer att komma tillbaks. Det är liksom slutet där borta vid den här elboxen också. Så då det är där vi kommer att avsluta hela rundan. Så egentligen är det själva leden som börjar här. Det andra var fram hit till Väsby gård, det är egentligen bara en transportsträcka. Här bakom mig så ligger det ett kärr som är välbesökta fåglar. Här står det då om Halmstad naturreservat. Och då är det den här vi ska gå, så vi kommer upp på Astrid Lindgrens berg med. Det är den gula, lite varvat med orange som är Järvaleden. Så vi kommer att gå. Och här är det cykling förbjuden i det här naturreservatet, så det kan jag bara känna till. Vi är inne i skogen och som sagt, vi kommer att varva lite med... Vi kommer gå på Järvaleden som också går här ute på Järvafältet. Den här Halmstadleden. Men som sagt, vi följer gula trianglarna. För det är den leden vi följer. Och då kommer vi upp på Astrid Lindgrens berg. Där kommer vi ta en liten paus också. Jag kommer göra så att jag kommer att länka till. Jag har karta och flera bilder från den här vandringsleden redan. Det ligger i Sollentuna, Stockholm, Järvafältet. Och jag kommer att länka till den här nere
i min text. Så ni lätt hitta om ni vill gå den här leden. Så kan ni hitta korta bilder, se hur ni ska gå. Just nu så befinner vi oss på en plats som av Stockholms stad har setts ut till en av få väl tysta platser i Stockholms stad. Där man kan hinna finna tystnaden. Och det ser ut så här. Du befinner dig nu på en av de platser Stockholms stad valt ut i projektet Guide till tystnaden. Stadens ljud är alltid närvarande, men relativt tysta platser går ändå att finna. Och så finns en länk här. Det ser ni. Och här bak då har de valt ut. Man hör ju motorvägarna så, men här bakom har de valt ut. Kan man sitta på stenarna här eller hela marken och lyssna till fåglarna och våren. Det här är fantastiskt. Och här, som jag sa, när vi kom ut på Halmstadleden så är vi i princip ensamma. Ja, jag har mött en löpare och det var precis i början. Här går vi upp här Strålingasvärd. Här ser ni, Järvaleden fortsätter ditåt. Och sen så, men vi ska följa de gula upp här på berget. Vi är då på Astrid Lindgrensberg. Här nere finns det en eldplats. Här kan man elda. Oh, så här ser det ut uppe på berget då. Här vid stenen vi på Astrid Lindgrensberg så finns Astrid Lindgrens autograf. Också inristad i berget. Fortsätta neråt här. Så vi kommer ner till Järvaleden igen. Här viker vi av från Järvaleden igen och så går vi, följer vi de gula igen. Ja, nu vet jag varför jag inte hittade förra gången. För nu händer samma sak igen. Det var liksom tre markeringar. Sen försvinner de och stigen blir bara mindre och mindre. Men vi följer den här. Jag har ju en karta också så att jag kan se var jag är. Ja, vi är ute på Järvaleden igen. Men vi missar ju den här fina portalen. Så finns vi där det står Halmstad naturreservat. Jag har den på en annan bild. Jag ska klippa in den här. Och vi missade säkert 1 kilometer. Vi har tvärat rakt genom skogen. Det gick bra att gå den stigen, men jag skulle inte rekommendera. Jag rekommenderar att man följer Järvaleden ut till grusvägen. Och sen följer man den hela vägen bort till där själva ingången till naturreservatet är. Den stora ingången. Då har vi lämnat den här grillplatsen. Fick sällskap av en mamma med 2 flickor. Jättetrevliga. Trevligt med lite lunchsällskap. Jag kommer att visa när jag använder 24-hour meals. Mat som är blöt. Så man kan köpa liksom blöt. Inte torrmat. Som man värmer i en påse med keramisk värmare. Så man slipper ta med sig sitt trangakök. Det kommer komma här efteråt, så kommer jag visa det, hur man använder dem. Då behöver man ta med sig något stormkök eller spritkök ut i naturen
Och de här påsarna tar man naturligtvis med sig hem när man är klar. Ta 10 minuter att värma maten. Och det är jättegod mat, den absolut godaste maten som finns. Jag köper bara deras nu för tiden. Bara deras blötmat. Och värmer i såna här påsar då. Smidigt att ha med sig. 10 minuter tar det från det att man har satt på. Eller stoppat i lite vatten. Och det kan vara sjövatten. Det behöver inte vara rent vatten. Utan man... vanligt sjövatten går, vilket vatten som helst, så behöver man inte ta sitt dricksvatten om man stannar vid en sjö. Behöver man inte slösa på sitt dricksvatten. Perfekt. Får vi en till sån här? Guide till tystnaden. Det är bara fåglarna man hör. Sådär. Nu kommer vi ut på den här större stigen. Som går, jag tror den går mellan Hägerstalund och Väsbygård. Här ska vi svänga höger i alla fall. Då kommer vi till Väsbygård. Här bakom mig så ser ni Barsällskällan. Kolla lite längst in, men inte mycket. Det där vattnet kan man inte dricka idag. Men jag har druckit här förut. Lite roligt. Det var barnen med jag fick testa. Tips. Jag lägger en kartposition här efter som bild. Här vid Järvafältets våtängar. Här finns som, ja, man kan sitta här, sitta runt om på andra sidan och dricka kaffe, spara efter fåglar. Alldeles tyst här. Förutom flygplanen då. Det är inflygningen till Arlanda här. Men... ja, nu har man hittat något att rulla sig igen. Säkert fågelbajs. Det är en hackspett som håller på här. Jag tror han samlar grejer till sitt... jo. Vad kan det vara? 6 meter ifrån. Jag kan inte bry sig att vi sitter här. Sådär. Nu är vi snart tillbaka. Här framme ser ni den här elskåpet igen. Då är vi framme, har vi gått hela rundan och sen är det upp till Väsbygård och sen tillbaka till bilen som jag parkerade vid Bögsgård. Ungefär 8 kilometer är den här rundan om man tar och räknar med bort till Bögsgård också där man ska parkera bilen. Här var det ju vi gick in, vi startade. Och där framme är Väsbygård. Med korna. Här har vi elskåpet och starten. Ja. Och här är det här Floras trädgård. Örtaträdgård. Det finns säkert någonting kvar, men själva verksamheten är inte kvar, tror jag. Då
Då vill jag bara säga tack för att ni hängde med på den här turen i Hansta naturreservat. Så ses vi nästa vecka igen, ny video. Ha en bra fortsatt vecka.